eigenlijk. Ja, chips voor de eiland. Ja. Chips auf die Monika. Die zijn alle van ons. Nej. Give me here cheese Monica. Cheese Monica. Ska alla köra någon kommer in? 5 år av tyska. Ja. 5 år av ren glädje. Åh. Åh. Lång tunnel. Lång tunnel. Ska jag... Säg någonting, Offe. Jag vet att jag ska säga vem för champagne är det för fyra? Alla ska väl läsa tyska för? En lång, mörk tunnel. Jagad av hungriga vargar. Som visar att det är på allt du gör. Kan du spela in det från videon? Du får inte filma nu. Jag får inte bli officiell. Jo, men kom igen. Säg det. Jag filmar ändå inte. Nej, eller hur? Right. Det är såhär när man klipper ihop. Men så här, typ när man sitter där och gör en hotvideo. Du vet såhär, när man förtränger rösten. Och så här, att de ska göra någonting för att, nej, jag vet inte. De har typ täckt ansiktet och så bara så här, har de 5 åren med tyska var jättehemskt. Och sen så är det super obvious vem det är egentligen. Det är Monica som det är. Och så står det typ så här, och så bara, typ så här, svant, bara svant, det är ett helt enkelt. Eller så byter vi bara namnen mellan oss alla. Så det är typ så här. Det jag säger har texten. Mm. Helt. Christian, vill du kommentera? Bra svar. Vad?